ska vi prata om. Det vill säga, det här gäller väl kanske mest för gymnasieeleverna och när de kommer vidare. Lite grann hur det fungerar utifrån de stora, när det kommer ut i näringslivet idag. Ur min perspektiv ska jag säga. Ni kanske har ett annat perspektiv. Till att börja med så börjar vi förändra väldigt mycket när det gäller värderingar. Vi har börjat få två sätt av värderingar där vi går från en värdering till en analog värdering till en digital värdering där vi har olika kärnvärderingar som vi kan se. Och vi kan se också att de här går igen lite grann hur man driver sitt ledarskap, hur man driver sin organisation och hur lite grann samhället. Vi kan se idag ett skifte rätt mycket. Och i analoga värderingar så ingår nyckelord som kontroll. Vi ska ha kontroll på all informationen. Vi ska se, godkänna allt som går ut för oss i medierna till exempel. Vi ska ha kontroll över våra anställda. Vi har stämpelklockor. Alla typer av när vi känner vi behöver en kontroll. Vi pratar om kollektiv. Kollektivavtal, jättebra ord. Vi kan titta på folkrörelserna. Jag har föreläst för en hel del av folkrörelserna. Och de, framförallt på idrotts- och friluftssidan. Och de har ju total panik idag. För att majoriteten av medlemmarna är 50 plus och de får ingen ny rekrytering. Och det är mycket på grund av ett kollektivtänkande som folk inte, yngre människor inte känner igen sig idag. Och det handlar om minsta gemensamma nämnare. För ska man ha ett kollektiv, då behöver man en bred massmarknadsprodukt. Och det har funkat väldigt länge för det har varit för dyrt att göra de här specifika målgruppsanpassade, nischanpassade, om det är produkter eller det är partier eller det är företag eller vad det än att göra. Vi har haft lösningar på grund av att vi har levt i en analog värld med en analog produktion av information, av produkter och så vidare. Där vi har haft de här värderingarna och möjligheterna. Men sen när vi kommer in i en digital värld så ökar kraven på från kontroll till transparens. Jag menar, vem i en nätverk, inte ens Burma lyckas hålla saker tyst längre. Man har, trots att de sitter på har en stor röd knapp som heter typ vi stänger av internet eller vi klipper kabel, så lyckas ändå komma ut massor med information kring politiska motståndet och strejkande munkar och huvudgång. Samma sak med Nordkorea. Trots att man försöker så sipprar det ut. Idag så ser vi när vi får de här stora skandalerna, det kan vara hästkött eller olika politiska skandaler. Enda egentligen sättet att få tyst och stopp på det så är det att lägga sig plats och säga vi gör fel eller vi gjorde fel. Så här ska vi göra för att det här ska bli bättre. Vi förväntar oss idag att myndigheter, organisationer, företag, personer är transparenta. Vi visar upp vad vi har. Vi försöker inte gömma bort och så vidare. Vi utgår från individen. Vi vill inte vara en i kollektiv längre utan det är se mig. Jag är en individ. Sen kan vi vara otroligt, speciellt ungdomar kan vara otroligt kollektivistiska i sin individualitet. Alla gör samma sak samtidigt. Men man känner sig i alla fall som en individ och inte en del av ett kollektiv. Och det blir också mer personanpassat. Jag förväntar mig att det jag vill ha, min konsumtion av nyheter, av medier, av olika typer av tjänster och produkter, de är anpassade efter vad jag vill ha. Jag ska inte behöva anpassa mig efter något sån här minsta gemensamma nämnareutbud. Utan jag vill ha en lösning som passar mig, när den passar mig, på det sätt den passar mig. Och vi går mer efter åsikts- och värderingsgemenskaper. Och vill man vända det här till politik så kan man se
Sverigedemokraterna, Piratpartiet, om man nu ska ta de mest extrema yttringarna. Sverigedemokraterna är väldigt mycket ett bakåtsträva parti, man vill hålla kvar i det vi hade, medan Piratpartiet, de är ju verkligen en åsikts- och värderingsgemenskap, för de har typ en eller två frågor och that's it. Och man kan säga att Miljöpartiet var väldigt mycket här också en gång i tiden när miljöfrågan var ny. Det var ju det de började med och sen utökade sin politik. Vi kan se traditionella företag, det finns fortfarande väldigt många, framförallt inom LO-sektorn, där man är, det är stämpelklocka, det är mycket kollektiv och kontroll som ligger kvar. Och tittar vi på de nya företagen som ni såg i den här inledande filmen, ja men det är, man gör allt för att få folk att stanna kvar för att de är så unika, så att vad vi än kan göra, så roliga kontor eller fri arbetstid, så behöver vi få dem att vara kvar. Så det här är lite de grundvärderingar vi går in med. Och som jag tror jag sa i början, att ungefär 70% av de svenska jobben, och det är alla sektorer, så det är inte olika, går via kontakter. Det är spännande att se, till exempel, vi pratar mycket om att invandrare har svårt att integrera sig. Många som jobbar kommer till Södertälje och har släkt där redan. Det tar dem 2 veckor, de behöver inte ens lära sig svenska, så har de ett jobb i en miljö där de kan prata farsi. Och det är ju bara kontakter. Och jag antar att, nu har jag ingen siffra på det, men skulle man granska olika sektorer, så varierar ju naturligtvis det här. Jag kan tänka mig en del där du har stort rekryteringsbehov, så vad kan jag tänka mig, McDonald's eller någonting sånt där, så kanske det, där man har större personalomsättning, så går mer på rekrytering och andra går mer på kontakter. Och i och med att det går på kontakter, så måste vi också bli, ungdomarna idag måste bli bättre på att marknadsföra sig och skapa sitt nätverk. Oj, vänta. Ursäkta mig. Jag tror inte någon konstig grej som låg där. Sådär. Jo, så måste vi bli bättre på att skapa vårt nätverk och sprida våran kännedom. Och tidigare så har vi pratat mycket om kunskap och kompetens som en slags lager. Min pappa, han var ingenjör. Och på 60-talet, då var man verkligen ingenjör med stort I. Var man en gång ingenjör, så förblev man så med ungefär samma kompetens tills man dog. Idag skulle jag säga att väldigt många av dem som går ut på KTH Chalmers, deras kunskap är gammal, 2 till 3 år efter de har slutat. Jag har föreläst på Handel, så jag bara garvade när de kom och sa så här: åh, vi ska göra en grej om MySpace. Jag sa så här helt oskyldigt, så sa jag, jaha, ni jobbar med musikindustrin. Va? Så nej, vi ska prata om sociala medier. Så, men MySpace, det är liksom gammal historia, det går inte att prata om längre. Och de var helt förvirrade. Så även på universiteten så hänger man inte riktigt med idag. Och det betyder att vi kan inte ens längre se på kompetens och kunskap som ett lager, någonting som vi förvärvar och sen alltid har. Givetvis när det gäller grundkunskaper, som har grundläggande matematik och språkkunskaper och så vidare. Men övriga kunskaper vi behöver få till oss, som vi kan ha nytta av i arbetslivet, måste vi hela tiden fylla på. Så då pratar vi om ett flöde snarare. Vi har ett flöde av kunskaper. Vi glömmer saker och vi lägger till ny kompetens. Vi pensionerar gammal kunskap och vi lägger till ny kunskap. Sen så pratar vi om antalet människor vi har kontakt med. Och i grunden då så
så har vi ett grundläggande kompetens och kontaktnät som vi behöver för vår rena överlevnad. Vi har en liten grupp runt oss. Det kan vara familjen, närmsta sekten och så vidare. Men vill vi nå någon typ av framgång, och nu pratar jag yrkesmässigt, så jag pratar inte om vår personliga lycka och välgång och sånt där, utan den yrkesmässiga, så behöver vi välja en inriktning. Vad är jag intresserad av? Vad är jag bra på? Vad vill jag att min karriär ska leda till? För vi kan ju inte vara all over the place, utan vi måste välja någon typ av box där vi jobbar med. Eller ett par boxar också, det går bra. Jag är bra på internet, företagsamhet och nutrition. Så mycket annat är inte så jättebra. Jag är förfärlig på... Jag är intresserad av trädgårdsskötsel, men jag är rätt dålig på det, kan jag säga. Så vi väljer en inriktning. Och sen behöver vi skapa en access. Hur hittar vi de här människorna, företagen, som kan hjälpa oss vidare? I sociala medier så kan vi faktiskt hitta dem genom att följa dem i sociala medier. Vi kan läsa deras bloggar, vi kan kommentera på deras bloggposter. Vi kan följa dem på Twitter eller bli kompisar med dem på Facebook. Vi kan gå på event där vi faktiskt kan prata med dem och lära oss känna dem. Vi kan själva börja skriva och publicera inom det vi är intresserade av. Och det behöver inte vara så att man är stjärna och kan jättemycket. Jag ska återkomma till det här, hur man gör det snart. När vi har fått en inriktning och vi börjar skapa oss ett nätverk genom sociala medier, genom att träffa människor ansikte till ansikte, genom att lägga till dem så att vi ser att vi tappar inte kontakterna som vi gjorde för 10 år sedan. Man träffar någon och sen bara försvann dem. Utan vi har dem hela tiden. Vi lägger till dem i våra sociala medier. Vi stöter dem hela tiden emot oss. Det gör att vår influens ökar. För plötsligt så glömmer inte folk bort oss längre. Utan vi finns där, man ser ett namn poppa upp och så bara, ja just det, var den där personen jag träffade på Oskarshamn. Ju fler vi har här, ju bättre material vi kan publicera, vi kan hjälpa andra att komma till någon form av insikt eller förmedla nyheter inom vår inriktning. Vi kan dela med oss. Ju fler blir attraherade av mitt varumärke, av det jag har att dela med mig. Och det behöver inte vara så att jag uppfinner det. Det kan vara, jag kan vara en aggregator av andras innehåll. Själv så som jag sa i början här på morgonen, så varje dag nästan så skickar jag vidare lite intressanta länkar kring sånt som rör mina intresseområden. Och det attraherar, i alla fall jag tror jag har 6,500 followers på Twitter. Så alla är inte aktiva, men jag brukar få ofta 90-100 läsningar av det jag delar med oss. Så det är intressant av någon, det attraherar någon som ser mitt namn och varumärke. Och ju fler, ju mer influens jag har, ju fler jag attraherar, desto fortare går ju att jag sprider ut mitt varumärke och mitt namn, och desto fortare kommer jag till mitt mål. Hänger ni med här? Det här är ur en bok, det här har inte jag kommit på, så smart är inte jag. Det är en bok som heter The Power of Pull, som är skriven av John Hagen den tredje. Jag skulle också vilja heta den tredje. John Hagen heter han. Det är en väldigt trevlig man. Vi är Twitter-kompisar. Och jag bara la till honom, så plötsligt la han till mig. Så det är sånt som händer. Men han är på Deloitte Center of the Edge. Det låter vi hitta i Kalifornien. En av de bästa böcker kring det som händer på internet. Så ska ni läsa en riktigt, riktigt bra bok om hela det här nätverkssamhället, så skulle jag föreslå den är riktigt, riktigt bra. Hur översätter man då de här tankarna? Den här söta tjejen, Angelica Blick, är en av Sveriges främsta livsstil- och modebloggare idag. Hon har några kompisar som tar vansinnigt snygga bilder på henne. Det är egentligen hela hennes claim to fame. Hon bloggar nästan varje dag på Modet, som är en modetidning. Jättefina bildmontage som hon gör, korta
saker hon skriver. Jag tror hon är modestylist. Hon har vansinnigt många människor som följer henne. Och jag kan väl säga att till skillnad från Kissy och Pau och de andra så är det faktiskt utståbart. Jag får fullständigt hjärnsläpp när jag läser alla felstavade kompisspråk. Men Angelica är faktiskt intressant. Och det som är intressant med henne, det kan man säga, det är den här klassiska svenska bloggtjej-grejen. Man visar ut sin egen personliga image. Vi har ett helt gäng sådana här svenska bloggtjejer som egentligen tar bilder på sig själv och dagens outfit lite grann. Det är som de har nästan gjort det till en konstart. Men Sverige är faktiskt lite unikt på att vi utvecklades, kan jag väl säga, ungefär fram till 2008 som nästan alla länder. Bloggosfären bestod främst av vita män mellan 30 och 40 med hyfsat hög utbildning som skrev om IT och teknik och media. Så ser nästan alla länder ut. Men i Sverige så fick vi plötsligt den här unga tjejrevolutionen med unga tjejer som börjar blogga och har fler läsare per dag än vad DN har. Helt galet. Och det har faktiskt inte riktigt hänt i något annat länder. Vi har sett i USA att det börjar hända. Men jag tror att där har nu andra medier som Instagram och Facebook och så vidare kommit över. Här var vi lite tidigare innan Facebook verkligen hade fått ett fäste. Så vi fick en bloggrevolution på ett annat sätt. Vilket är väldigt roligt också, för det lär många tjejer att ta ut, vad ska jag säga, steget ut i den internetvärlden. De flesta bloggar som tjejer driver har ju en väldigt liten, det är de närmsta kompisarna som läser dem. Men sen har vi några såna här bloggstjärnor och jag tycker lite grann att håll koll på dem. Vad är det tjejerna läser för någonting? Och går ni in på bloggportalen.se så finns det listor på mest populära bloggar och sånt där som ni kan hitta på. Men Angelica, hon visar upp snygga bilder på sig själv. Jag tittade på en finbälare en gång när han hade köpt handväskor. Ja, nej, men det är vad de skriver om. Ja, då är hon inte lika visuell. Men då blir jag lite fundersam när du säger att de får fler läsare än DN. Ja. Det är som om att det är mer intressant att titta på såpåpor eller följa kanske kulturnyheter eller vad det ja. Är. Ja. Men är det en trend som kanske du funderar över, är det bra eller dåligt? Samtidigt kan man säga så här, även för 10 år sedan, hur många tonåringar satt och läste DN vid frukostbordet en halvtimme per morgon? Jag tror inte ibland att för att vi ska få medborgare som kan sina rättigheter och skyldigheter i samhället och förstå att de kan påverka, att det måste finnas en viss också, att man måste lära sig sånt som kanske inte är så himla roligt i någon situation. Och fast det ena behöver ju inte utesluta det andra. Jag tror snarare att bloggarna här, de är ju deras stora, det de har konkurrerat ut, det är Veckorevyn. Jaha, så det är ju så, ja. Du tror att de läser det de också? Det kan nog mycket väl absolut vara så. Så att det är snarare, och jag menar Veckorevyn har ju, de har ju vad jag vet lagt ner sin tidnings, sin pappersupplaga nu. Jag tycker att man ska se det som en motivationsfaktor. Ja, absolut. Man ska se det som en motivationsfaktor för ungdomar som kanske blir intresserade och vill studera vidare. Man ska inte liksom leta fel i det. Nej, och jag tycker ju som Blondinbella som du nämner. Jag tycker, jag menar, hon har mycket fel och brister och så. Men jag tycker hon är en rasande bra förebild för många tjejer som kanske funderar. Ja, men om hon kan bli egen företagare, då kanske jag också kan bli det. Och om hon kan få vara med och prata i tv, ja men då kanske jag också kan få vara det. Så att fler sådana. Och det här också har lett till, vi har pratat om några tidigare, att det har lett till en viss könsfördelning. Unga killar idag, de spelar spel, vilket är väldigt bra för man lär sig väldigt snabb ögon-handkoordination. Och de lär sig ofta väldigt bra engelska och de lär sig väldigt mycket strategi i de här spelen. Tjejerna, de bloggar och lär sig det sociala spelet. Sociala nätverken, internetpublicering. Så vi börjar få en viss skillnad i aggregering eller i hur skillsättet utvecklas. Jag har en ung kompis och han sa det att killar som bloggar är bögar, anses det, i alla fall i hans bekantskapskrets. Så det får man ju lite lyfte på ögonbrynet åt.
riktigt sån här vulgär åsikt som verkligen behöver motarbetas, tycker jag. Att killarna behöver, och några behöver verkligen jobba på sitt språk och sina skrivfärdigheter. Det var ju han, den här unga killen som började med komedi, vad hette han? Alltså han gjorde så här roliga inslag på YouTube. Vad hette han? Men ni vet vem jag menar. Han är så charmig. Det finns ju planscher på honom nu. Han blir lite stjärna på grund av det. Ja, du får hojta när du kommer på. Vi har en branschkollega till mig. Han har till och med han började starta en blogg som heter Deep Edition, och sen tog han Twitter-namnet Deeped, och nu har han faktiskt det som mellannamn, för det var alla kommer ihåg att han heter Deeped. Och det här är ett typ på hur bra marknadsföring professionellt, där bloggandet och att visa ut vad man kan, att vara aktiv och diskutera yrkesfrågor, blir viktigare och viktigare. Men det man kan säga så här, ja, men det är väl lite typiskt för en kille i mediebranschen, eller hur? Jag tänker på det här med sopor och så, som vi tyckte liksom var i det här hållet tidigare. De måste väl snart nästan ha spelat ut sin roll. Jag menar på det här gamla media TV och så. Jag kan tänka mig att det blir mindre och mindre av det, för de är någon annanstans. Ja, som... alltså, tittarsiffrorna för ungdomar vill inte ens tänka på. Så det är absolut. Hela tv-mediet, det enda segmentet som går ökar sin tittartid, så är det ju seniorer 60+. Alla andra segment minskar. Och inte nu minst, jag tror vi kommer att se en radikalt förändrad siffra nu när också har kommit in. Netflix har kommit in i Sverige, HBO har kommit in i Sverige. Vad är detta det du säger nu? Netflix är on-demand-video, stort, jättestort amerikanskt bolag. Alltså, tänk er DVD-uthyrning via internet. Och det har ju funnits svenska bolag, men nu kommer den här amerikanska jätten med ett helt annat utbud och nya tekniska lösningar och sånt där. Så att vi ser ju en väldig skift från det här att titta på TV, när TV-bolaget vill... tycker att vi ska se någonting, till att vi får bestämma själva att nu vill jag se det här. Så det ligger ju hela de här värderingarna, att vi vill ha individuellt. Jag vill se det, jag vill se när jag vill se det. Ja, jag har ju en dotter hemma som aldrig sitter i soffan och tittar på TV. Hon har ingen TV inne på sitt hus, så det är inte det. Hon är 14 år, liksom. Det finns inte i hennes värld längre TV-tittande. Och då så gäller det, alltså det som man tror kommer fortsätta funka, så är det ju sport, livesport, stora event, Melodifestivalen, men de säger ju nu i år att aktiviteten har gått ner i antalet röster och så vidare, så vi får väl se nyheter också naturligtvis. Vet man ungefär hur många i Sverige som försörjer sig på bloggande? Nej, men jag skulle inte tippa på att det är sådär jättemånga. Och där kan man också säga så här, försörjer sig på är en rätt intressant tanke, därför att det kan ju vara dels de här som bara bloggar, som är egentligen någon slags ny typ av journalister som då får annonsintäkter och så vidare. Men sen har det ju många som, där bloggandet kan vara en väsentlig del, därför att det är så man kommer i kontakt med nya kunder, och det är så man får uppdrag. Och det kan ju vara allt ifrån personliga tränare till psykologer till mediamänniskor till skattejurister. Så att när man har någon typ av kunskapsjobb, eller som jag har inte träffat den här killen, men jag hörde det via en bekant som skulle vara mentor åt ungdomar i företagande. Och han stod där och berättade, och så fick han en fråga. Och den här killen sa så här, men jag brukar spela in min brorsa när han spelar Counter-Strike. Och så lägger jag upp det på nätet. Men jag tjänar bara 3 500 euro i månaden på det här. Hur ökar jag mina intäkter? Och min bekant höll på att ramla baklänges. Killen alltså, nettointäkt på nästan 35 000 kronor i månaden. Och han tyckte det var lite lågt. Och det enda han gör är att filma sin brorsa när han spelar Counter-Strike. Okej att brorsan var en av de bättre i världen, men ändå. Så att vi börjar se helt nya beteenden där och nya sätt att tjäna pengar via nätet. Jo, den här killen, William Spets,
Jo, men honom tror jag att så. Williams. Och där är det också så just med YouTube att YouTube, har man tillräckligt många tittare så börjar ju de dela annonsintäkter med. Så det finns ju de som har riktigt många tittar får ju pengar av YouTube också. När det kommer upp ett visst antal views. Som Khan Academy vi tittade på tidigare med sina 244 miljoner tittare. De får ju en intäktsdelning med YouTube då. Så de tjänar pengar på det sättet. Men jag skulle säga så här, det är inte bara unga blondiner och mediekillar som skapar sig en personligt varumärke på internet. Vi har också IG-chefen. Han är chef för Södermalms polisens insatsgrupp. Eller ingripande sektion som det heter. Han är väldigt rolig att följa på nätet. Eller på Twitter. Och han berättar lite grann. Vad är det som händer? Berätta, så dokumenterar deras vardag egentligen. Och han har fått, kan man säga, en hel del kritik för sitt twittrande. Och är det verkligen tillbörligt och så vidare. Men jag tycker det är fascinerande att använda. Och ibland använder han det för att gå ut med snabb information. Ibland är det bara lite mer dokumentärt. Idag har vi gjort det här och skildrar polisens vardag. Och jag tycker det är jätteroligt att se på det här. Så titta gärna på det. Här står till exempel, säg stort grattis till BDC City som blir ny polismästare i Norrort den 1 april. Särskilt viktigt område i Stockholm. Fortsätt twittra. Vapenamnestin igång. Strax efter 9 kom de två första revolverna in till polishuset på Kungsholmen. Så att, lite berättelse från storstan. Vi har också Mattias Jansson som är kommunchef i Katrineholm. Honom kan man hitta på kommunchef helt enkelt. Också varit oerhört kontroversiell. Framförallt gentemot Katrineholms-Kuriren. De har ett här ställningskrig mer eller mindre. Men väldigt intressant att följa som chef i kommunen. Och hur han använder sociala medier och egentligen tvingar hela sin kommun att in i en ny tidsålder och hur han jobbar med sociala medier. Väldigt, väldigt intressant. Jag tycker faktiskt om ni ska ha någon föreläsare, ta hit honom. Jag har haft honom på en av mina konferenser. Och han finns både bloggar och han finns som kommunchef på Twitter. Och man kan följa honom på Facebook också. Väldigt spännande kring hur han använder det just ur kommunalt perspektiv. Och hur ska man då göra det här för att nätverka och skapa en professionell profil? Och nu tänker jag att det här kommer ni kunna ta till er, men också ur era elevers perspektiv. LinkedIn är ju självklart det stora professionella nätverket. Och där kan man också se vad är det man har för ambitioner och för jobb. Om man står på löpande bandet på Volvo så kanske det inte är supernödvändigt att ha en profil på, uppdaterad profil på LinkedIn, säger vi idag. Men däremot jobbar man med någonting mer inom, vad ska jag säga, näringslivet, en lite, vad ska jag säga, tjänstemannaroll, ska jag säga, så är det jätteviktigt. Vi kan också se vissa sektorer, till exempel hela vårdsektorn är inte särskilt många som finns på LinkedIn. I industri, andra typer av verksamhet är det väldigt många, media och så vidare. Och fördel, varför ska man vara med på LinkedIn då? Jo, men lägger vi till varandra, så att även om du byter jobb så finns du ju plötsligt i mitt nätverk. Och man kan söka tillbaka till folk. Jag hjälpte ett danskt bolag som etablerade sig i Stockholm här i höstas. Och de skulle ha ett litet, rätt exklusivt event och så sa de så här, vi vill träffa marknadschefer på stora företag. Kan inte du hjälpa oss med det? Jo, visst. Och det var så här, max 100 i den här lokalen. Vi var ner i gamla kärnkraftreaktorn på KTH, den är jätterolig. Den är mycket större, men vi är 6 våningar under jord så att det är så här brandskydd och saker, så man får inte vara fler. Men då gick jag in på LinkedIn. Och jag har massor med kontakter där och så gick jag in och så gick jag igenom och sa, ja men den där personen sitter på rätt bolag nu. Och då ser man också här att någon som var elev till mig för kanske 4-5 år sedan,
sitter nu plötsligt i en chefsposition på ett stort bolag. Och det där är så här att har jag en gång lagt till dem, så oavsett vilket jobb de än byter till, så finns de kvar i nätverket med sina, och allvaren uppdaterar ju sina egna uppgifter. Så jag har ju hela tiden en ny uppdatering vad de gör idag, och man kan kontakta dem via LinkedIn. Så väldigt, väldigt värdefullt att bygga det här nätverket. Och det är också så, jag hörde faktiskt en rekryteringskonsult som hjälper företag att hitta IT-personal. Det var ingen chefsposition alls, utan rätt vanligt IT-jobb. Och så har hon hittat en person som hon tyckte var jättebra. IT-chefen går in och kollar på personen på LinkedIn och säger: jag ska ju verkligen anställa den här personen, han har ju bara 10 kontakter på LinkedIn. Någon slags översättning: är han osocial? Eller har han inte fattat? Så att bara antalet kontakter gjorde att IT-chefen, som då skulle bli närmast chef, blev genast tveksam till att anställa den här personen. Och det är också det här vi pratar om, att googla på namn. Att har man ingen annan aktivitet, så finns det en LinkedIn-sida, så har man åtminstone en snabbt sökbar och profil som går att hitta. Vi som är i skolans värld, vilken skulle du liksom tycka att vi... Grunden är alltid LinkedIn. Om ni inte är någon annanstans yrkesmässigt, så ha en profil på LinkedIn. Lägg till varandra i den här gruppen. Lägg till folk som ni stöter på, som ni har ett möte med och så vidare. Men är det här liksom mer vissa branscher eller i vissa regionalt, alltså det vanliga storstadsområden? Att jag skulle bli, jag tror inte någon har sagt det i vår lilla stad, att oj nej, den anställde inte, den finns inte på LinkedIn. Nej, men jag tror att det är också lite, alltså det handlar ju om tillgång och efterfrågan, självklart. Men det blir ju i rekryteringssammanhang viktigare och viktigare att du finns på nätet och att du är sökbar. Och det står lite grann, vad har du för utbildning? Jag använder LinkedIn egentligen när jag ska ha möten med folk som jag inte då kanske känner så mycket innan. Ja, men hur ser de ut på LinkedIn? Vad har de för bakgrund? Vilka känner de som jag kanske känner eller sådär? Väldigt, väldigt bra. Och sen kanske det, så jag menar, vi kommer väl de flesta från kommunal verksamhet. Ja. Om du tar ett steg utanför, så ser bilden ut. Och här tycker jag ju också, jag har ju en del kompisar som ännu inte har slutat gymnasiet, men jag menar det är flera av dem som ligger uppåt 200 kontakter innan de ens har slutat gymnasiet, för att de är väldigt strategiska i hur de använder LinkedIn och hur de nätverkar. Och det gör ju också det att när de ska ut och söka jobb sen, så har de en väldigt massa kontakter att börja rycka i. Och idag så kan du inte, alltså du kan inte börja söka jobb när du har slutat gymnasiet. Det ska du göra 1,5-2 år innan. Där börjar du titta på vart ska du jobba vidare. About Me är en, kan gå in och, egentligen en väldigt bra, om man inte vill ha en egen hemsida. Man tycker LinkedIn är kanske lite för, LinkedIn är kanske lite för tråkigt. Man kanske vill göra någonting lite mer personligt och kanske lite mer bättre, så att säga, skyltfönster än sin Facebook-sida. Så på About Me så kan man egentligen bara göra en profilsida där man samlar ihop till exempel länkar till LinkedIn, och man kanske är på Facebook, man kanske har någon fotoström eller vad det är, sin blogg eller vad man nu vill visa upp. Så kan man samla det på en gratis sida och få en tydlig profil att det här är jag. Och jag skulle säga framförallt också om man kanske har, som vi diskuterade tidigare, ett rätt vanligt namn som kanske inte alltid framgår på sökresultat. Då kan du bara säga att ja, men här kan jag se att Anna Svensson är den Anna Svensson jag tror det är. Och det här sätter man upp, man hittar en rolig bild som man vill ha som bakgrund, och sen så lägger man in lite text om sig själv och sen är det klart. Det tar 3 minuter. Det som tar längst tid är nog väl hitta en bra bild ungefär. Svårare än så är det inte. Och framförallt tror jag för era elever så kan det här vara en kul grej. Vill man inte driva sin egen blogg och man vill inte hålla på med en massa uppdateringar och grejer, ja men här kan du samla saker som representerar mig.
Och då kan man också ge det här att, ja men vill du veta mer om mig, about me / Annika Lidne, här hittar du liksom min samlade nätnärvaro, så kan man länka därifrån till saker som man tycker att en arbetsgivare till exempel kan titta vidare på. Och då kan man också slippa det här att Facebook-sidan är det enda som finns, eller Instagram-kontot är det enda som finns som någon form av yrkesmässig representation. Annika, om jag vill titta på, om jag sitter nu och funderar på, ja, det här med hon, undrar om hon finns på LinkedIn eller han eller så, kan jag kolla det någonstans? Googla på det? Bara googlar. LinkedIn har jätte... Alltså det som kan vara svårast är just om man har ett väldigt, väldigt vanligt namn. Och det finns många i samma sektor. Om vi säger, vi tar Anna Svensson och det kanske finns många inom samma sektor. Men ofta så brukar man, många lägger ju till en bild. Man kan ju se så här, ja, men vilket land är det, vilken region är det, vilken typ av vad ska jag säga, sektor är det, kommunalt eller är det IT eller undervisning eller vad det är. Så oftast brukar man ju kunna lista ut vem det är. Så det är bara, och söker man på ett namn så är ju just LinkedIn ofta det som kommer upp först om man inte har Facebook eller någonting sånt. Det är någonting som man absolut bör ha. Och här kan man då göra en lite mer personlig sida där man knyter ihop det hela. Ungefär hur många finns på About Me? Den är inte så här jättestor kan man säga. Och det är egentligen inget nätverk, utan det är ett enkelt sätt att bygga en snygg profilsida. LinkedIn, där lägger du in mycket mer så här utbildning och sånt. Men om du vill visa... en mer personlig profil. Sen kan du ju länka från About Me till, ja, här finns jag på LinkedIn och här kanske är min blogg och här kanske är mina, vad vet jag, artikel om mig eller någonting sånt där. Så att du kan styra lite mer och skapa en snygg första intryck där snarast än LinkedIn som är ju som Facebook. Det är ju liksom standard för alla, ser ut likadant. Vilket leder oss till Facebook. Och den dyker ju också upp när man söker, självklart. Och som sagt, jag tycker Facebook är ett strålande ställe att nätverka på. Jag vet många är lite som det här gänget VD:er och affärsansvariga inom byggsektorn jag hade igår. De var lite där stirriga på att blanda ihop professionellt och privat. Och jag tycker inte man behöver vara det idag faktiskt. Jag kan säga så här, rent sån här... casual affärskontakt, jag träffar någon på ett möte, ja men de lägger jag till på LinkedIn. Men är det däremot så att man blir inbjuden till en grupp som är yrkesrelaterad eller det är någon man kanske ofta jobbar tillsammans med eller springer på, ja men de lägger jag kanske sen till på Facebook. Jag tycker inte man behöver vara allt för rolig över de här krockarna. Men när det gäller era elever, framförallt de som då kanske börjar gå i andra ring eller tredje ring, att de ska nog börja fundera där lite grann fram i våren när de ska gå ut i alla fall över hur det ser ut på LinkedIn, för det kommer arbetsgivaren att titta på. Man vill inte ha någon där alla bilder visar vederbörande dyngrak i en rännsten. Det kanske tyder. Däremot så är det ju sådär, det är ju för att min mamma, hon tycker tatueringar är förfärliga. Idag har alla tatueringar, så det är lite så också, alla har någon typ av pinsamma bilder på Facebook, så är det bara. Men man tittar ju på någon typ av trend, eller hur svarar man andra, vad har man för ton, vad är det man delar för material, så det blir ju en helhetsbild, men folk tittar ändå där. Och det är också likadant att vi har ju haft några uppmärksammade fall, det var ju bland annat någon inhyrd person som jobbar på Volvo som hade skrivit rätt nedsättande saker om sin arbetsgivare. Det var ju någon annan, någon chef på lokal chef på McDonald's som hade sagt upp någon person och sen skrivit något personligt meddelande på, eller statusuppdatering på Facebook som var, ja men typ, gud vad skönt att vi blev av med den där hemska människan eller sånt där, och blev fick ju sparken för att du kan inte skriva så på Facebook. Du kan vara personlig, men inbillar dig aldrig någonsin att du är privat, även om du delar till din närmsta grupp. Allt du publicerar på internet kan spridas. Räkna med det. Så att publicera ingenting ni skäms över. Liksom det. Sen kanske man inte vill visa allting för alla, men var ändå beredd på att det kan synas.
Och jag kan säga som jag publicerar till exempel ytterst sällan bilder på min dotter. Det händer någon gång ibland, men det är inte ofta. Och det finns ett skäl till det. Jag vill att hon ska få välja, inte att någon annan väljer henne. Twitter, som jag har nämnt lite grann tidigare, tycker jag är väldigt, väldigt bra för det professionella nätverkande. Du kan ha mer, väldigt ofta, du kan följa personer du är intresserad av rent yrkesmässigt. Och Twitter blir allt mer ett yrkesinriktat socialt nätverk. Även om vi ser många ungdomar som också kommer in, som börjar byta från Facebook till Instagram, men även Twitter. Och man kan säga att jämfört med Facebook så är medelåldern betydligt högre på Twitter, vilket kanske förvånar er, men så är det faktiskt. Twitter har ju länge varit så här professionella människor inom media, politik, forskning och så vidare mellan 35 och 45. Det har varit huvudgruppen. Så en betydligt högre medelålder än på Facebook. Sen finns det då vissa branschspecifika nätverk som är jättebra. Och i och med inom sport så finns det ju nätverk inom sport, till exempel inom den idrott man håller på med. Eller man på inom vård, som jag sa tidigare när jag letade efter var hänger sjuksköterskor. Ja, det finns nätverk för dem. Det finns bloggar för blivande barnmorskor och så vidare. Inom min värld så ska jag anställa en utvecklare. Ja, då tittar jag på GitHub och Stack Overflow. Vad har de kostat där? Finns de med där? Ja, men då är det, och då kan man bara titta på. Ja, det här är någon som lägger till och delar med sig av bra saker på GitHub. Eller på Stack Overflow som svarar eller ställer frågor som är aktiv i ett yrkessammanhang. Så där gäller det lite grann väldigt specifikt att vad är det man jobbar med för någonting och hitta det branschspecifika nätverket som gäller för just den branschen. För det är där man också kan göra sig ett namn. Men det är lite intressant för mycket, ofta är det ju IT-branschen lite grann som styr utvecklingen här. Och vi kan ju se att det här kommer ju föras över till andra nätverk rätt ordentligt. Pay it forward är en term som betyder egentligen att om du är hygglig mot folk idag och delar med dig och generös, så kommer du ha igen det imorgon. När det gäller sociala medier så har ju oftast upp, alltså det här, vem får betalt, som vi var inne på lite grann tidigare. Vem kan försörja sig på det här? Väldigt många skapar ju en profil genom att man är generös och delar med sig av sin kunskap. Men det kan också vara så att man skapar en informationspunkt inom ett ämne eller en bransch som inte haft det tidigare. Att man som student till exempel, säger att jag studerar arkitektur. Det kanske inte finns så himla många källor på svenska inom arkitektur, för att ta ett exempel. Så jag kanske går ut och intervjuar er två som är jättekända arkitekter. Och jag gör en liten videointervju med er. Och plötsligt, långsamt, så kan jag bygga upp genom att jag pratar och synliggör intressant kompetens och intressanta människor. Så kan jag, utan att jag kan så himla mycket om ämnet, jag lär mig själv och jag lyfter fram andras kunskap som kan vara intressanta för folk inom det området. På så sätt skapar jag mig ett namn. Hänger ni med på det? Och det här blir viktigare och viktigare. Jag skulle vilja säga idag i Sverige, om vi tittar internationellt, så finns det ju hur mycket bloggar, videofeeds och podcast som helst. Men på svenska har vi inte så himla mycket. Och här finns det ett jätteintressant möjlighet för många ungdomar att ja, det är obetalt. Och ja, det kräver en hel del jobb och engagemang. Men de kan verkligen skapa sig en namn inom sin yrkeskår bara genom att samla ihop information och skicka den vidare. Genom att leka lite journalister och synliggöra andras kunskap eller ställa till diskussioner och så vidare. Utan att behöva kunna sig jättemycket själv, utan de kan lära sig själv i processen istället. Och det är samma sak med era skolor.
som vi pratade om på lunchen. Spela in vissa saker, lägg ut det på nätet och dela mer och visa att ni är generösa med er kunskap. Och det är verkligen motsatsen till den här informationskontrollen. Om jag inte får betalt så får ni inte titta på det, eller ni får inte delta. Det här är jätteviktigt idag, både från organisationer och från privatpersoner. För det här gör att vi alla blir smartare. Jag menar, någon, när ni googlar på någonting, någon har ju skrivit det där från början, eller hur? Och på så sätt så kan man bli ett namn inom det område man vill jobba på. Och här var bloggportalen som jag pratade lite grann inom tidigare. Och det är bloggportalen.se helt enkelt. Och du kan hitta blogg, svenska bloggar inom princip vilket ämne som helst. Och idag så ser vi ju många, inte minst de här unga tjejerna som lyckas bli stjärnor genom att blogga mycket. Kanske inte så högkvalitativt andra, och andra är otroligt djupa och duktiga på sina områden. Och så tänker jag, kanske ni tänker så här, ja, men det där kräver ju för att folk är verbala, att de kan skriva, att de kan uttrycka sig och så vidare. Det här är mitt ex. Han heter Björn Falkevik. Han äger numera Falkevik och Danehav, som är väl en av Sveriges bästa online-videoproducenter. Björn är dyslektiker. Jag har faktiskt lärt honom skriva, så nu är det rätt hyfsat, men det var inte så kul tidigare. Men han älskar video. Och han har byggt hela sin karriär på att vara nyfiken. Vad kan jag göra med det här nya mediet? Visst, han har pluggat. Men framförallt så har det varit att han har producerat video. Från att göra det privat, lägga ut massor med videos hela tiden. Ni kommer ihåg Bambuser som jag pratade om, sänder så mycket från Syrien. Han var en av deras sån här första riktigt stora användare och hjälpte tillsammans med dem att se vad är det vi kan göra, hur kan vi använda det här nya verktyget. Så att det behöver inte idag vara att man är så otroligt verbal, man är duktig på att skriva. Det går lika gärna att filma, man kan intervjua folk i bild, man kan gå ut och filma andra saker, man kan ta bilder. Det behöver inte vara text man kommunicerar igenom, utan det finns alla möjligheter verkligen. Det är också så, vi ska ta kaffe alldeles strax, att nätverka på, vi pratade om att vara sociala, på fysiska event, träffa människor, få in dem i sitt sociala nätverk så att nästa gång man träffas, då är man ju nästan bästisar. Därför man har under tiden gått med i sociala nätverken. Och då har jag tagit några event som jag gillar och känner till inom min sfär. Stockholm Social Media Club som jag själv har startat. Vi är oftast mellan 50-100 personer en gång i månaden som äter lunch och lyssnar på någon som pratar. När vi började 2007, då var vi 6 personer. Och nu tror jag väl har Facebook-sidan tror jag väl är 1500 personer, och i Facebook-gruppen där vi är mest aktiva så är det väl 600 tror jag som är aktiva. Och det här är bara någonting jag bara har gjort sådär. Det har inte varit särskilt mycket jobb. Mestadels har vi faktiskt bara käkat lunch tillsammans och inte pratat. Det är för senaste året när jag verkligen har börjat ha föredragshållare. Och det här kan man göra inom vilket område som helst. Det kostar ingenting. Man drar ihop ett gäng och ser till bara egentligen att det blir en regelbundenhet i det hela. 24-hour business camp startade av internetentreprenören Ted Valentin från början, att under 24 timmar så ska vi hacka ihop ett grunden till ett nytt företag. Vi ska bygga någonting. Och det här kan ni göra på er skola. Vi tar en helg, gör någonting, bygg någonting, kom med en idé och sen så presenterar man det på söndagskvällen. 24 timmar i sträck. Jag kan säga att det är rätt uttröttande. Sen så småningom så tog.se gick in som storsponsor och det blev rätt stort, och nu har Ted tagit tillbaka eftersom han ska köra det själv igen. Men det är också sånt här sätt, bara vara med där. Jobba med andra, lär känna andra. Det är flera företag som efter det här har mötts där och sen har folk hittat varandra och startat. SSVC, Sweden Social Web Camp, startades för, vad blir det?
3-4 år sedan med en kille som heter Thomas Wennström som sa, la ut på Facebook så här: ja, jag skulle vilja sitta på en brygga i skärgården och diskutera sociala webben. Är det någon som vill hänga med? Det var 200 personer som ville hänga med, inte de här 10 han hade tänkt sig. Så vi invaderar Kärö i Blekinge skärgård varje år. Jag var faktiskt inte med i år, jag hade inte tid. Och det är så här, alla kan komma dit. Vem som helst, det handlar bara om att vara snabb och anmäla sig. Så kan alla vara med om man är intresserad. Vår yngsta deltagare tror jag var, utom så här, småbarn som inte hade någon val, var väl 13. Och jag har väl haft upp till människor som har varit i 70-årsåldern. Vi har haft handikappade och allt möjligt har hängt med. Och det är bara diskussioner, det är sån här vad man kallar knytkonferens, så att alla kan sätta upp att jag vill prata om det här eller jag skulle vilja diskutera det här ämnet, och sen kan man gå på olika sessioner. Och sen har vi, som jag nämnde tidigare, Geek Girl Meetup, också en sån här Heidi där och en annan tjej, de känner så här, vi har inget plats för tjejer som gillar att nörda ner sig i teknik och sociala medier och spel och så vidare. Och vi syns inte riktigt när det kommer in en massa killar. Så vi startar vårt eget event. Och Heidi hade jobbat på IFL, på Handels. Hon, tidigare så hon gick dit och så frågade hon så här, snälla, snälla, kan inte vi få låna era lokaler en helg? Ja visst, sa de, det går alldeles ut bra. Och sen så tiggde vi någon om lite spons och fick, så kunde vi köpa mackor och kaffe. Gratis för alla, det är fortfarande gratis. Så har ni tjejer som är IT-intresserade på gymnasiet, så kan de faktiskt, absolut, vi vill gärna ha fler unga tjejer som hänger med på Geek Girl Meetup. Och det här har spridit sig till och med till Mexiko, Island. Såg någonting att det var Kuba var på gång också. Jag är inte så jättebra på engelska, geek. Är det en förkortning eller? Nej, det står att geek betyder lite nördig. Lite, ja, så. Synonym för okay. Nörd kan man säga. Det är lite trendigare än nörd, men i princip. Och det här har ju som vanliga människor startat utan några bidrag eller några organisationer. Utan vi gör det här tillsammans. Och det är ett otroligt bra sätt för personer och marknadsföra sig, framförallt för ungdomar, att visa att jag kan någonting, jag vill någonting och jag kan starta om det här. Så att vi får helt enkelt, vi ökar hela tiden våran influens och hastigheten i vårt nätverk.